Så, hej, hjärtligt välkomna till Youtube-videon. Nu ska vi köra lite sådana här live-uppdatering. Vad händer i mitt liv? Och sen så ska vi svartsa hela 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 stycken liquid lipstick och 2 stycken gloss, eftersom att jag beställde dem för ett tag sedan. Men det var så hemskt, alltså det var verkligen så hemskt. Jag bara, de kommer aldrig. Så gick jag sms, bara, de är i tullen. Och jag bara, nej, inte tullen, jag vill inte. Så att vi ska ha en liten live-uppdatering och swatcha. När vi är klara med det här så kommer mina läppar komma där. Bara, Fredrik, vi hatar verkligen dig. Vi hatar dig. Men vad gör de 100-åringar för att söka upp läppakuten sen? Som sagt, den första färgen heter Flurries och är från Colourpop. Eller allting kommer från Colourpop. Och det jag tycker är så bra med Colourpop är att ingenting är djurtestat. Allting är vegans och det är helt cruelty-free. Så det är inga animaliska produkter eller någonting. Så att ni som jag inte vill använda sånt så är det perfekt för er. Så att, och sen ser första ut. Och det är så att... Idag så lämnade jag in mitt gymnasiearbete. Alltså det var så hemskt och det var så jobbigt. Alltså det är någonting man verkligen har kämpat med jättelänge, för man började i augusti. Och nu är det första mars. Alltså det är verkligen ett halvår du har kämpat. Och det har varit fram och tillbaka. Och det har varit gråt och det har varit skrik. Och det har verkligen kämpat. Och jag vet inte, det har gått upp och ner. Och det har gått. Och jag har gått ifrån att ha en F-varning till att faktiskt, jag tror på dig. Och, och då lämnade jag in och jag kände att det här kommer att gå bra. När den andra färgen från Colourpop är hela färgen Misbehaving, som är en verkligen så här skrikande lila färg som är lite tantig, men jag tycker att den är fint eftersom jag brukar använda lila. Men det här med gymnasiearbetet, det var verkligen såhär, det var kaos, det var hemskt, och jag verkligen gått upp och ner, och jag gråtit, och jag lämnade in den idag. För det skulle på att skriva, lämnas in via Classroom, det där vi har alla våra uppgifter, och det vi kan skriva med lärarna och allting, det är något såhär, någonting Google har gjort, så att vi skulle lämna in det här. Det skulle mejlas till urkund, och urkund har såhär den här hela Googles databas, så jag sitter och kollar på plagiat och allt möjligt, så jag sitter och kollar på det här, till exempel allt, och så sitter och kollar ut en procent hur mycket du har tagit från internet, och när det alltså har du källan visat rätt korrekt, hur mycket plagiat, och man bara, det spårar. Och du skulle även lämna in en skriftlig variant. Och när det är klart, och det är helt 100, och du har lämnat in, så vi, alltså då var det så här, klockan 12 ska in. Men klockan 12 stänger ju dörren, alltså kommer du 3 sekunder efter 12 då, så vi stänger, vi kommer inte ta emot det. Så det verkligen hårt, så man bara, okej, det här kommer gå, vi litar, vi tror på detta. Och det var verkligen kaos. Och ni som inte gjort något som har betet, eller ni som verkligen bara vill få det så här refreshness, det är ni som kommer göra det. Det är så här det ser till. Alltså det kommer vara ett helvete. Det kommer att gråta. Det kommer att vara lyckliga. Och det kommer att gå bra. Förhoppningsvis kommer det gå bra. Men det kommer att gråta i alla fall. Det är helt 100% säkert. Denna röda fantastiska sinna färg. Alltså ni som inte vet det. Min favoritfärg är röd. Det kanske inte är mig, för jag brukar inte använda så mycket rött. Men i alla fall min favoritfärg är röd. Och den här heter London. För den är röd. Men jag ska ha en som heter BAM. För det heter så här BAM. Jag råkar suga en killes kuk. Men vad är det om 100 år? Nej, så att den är röd och den är nice och den är fin. I alla fall, och sen när man har lämnat in och det blir godkänt och klart, så de har kollat. För de har bara en vecka på sig. Och kollat så här, bara, allting som ska vara med finns med. Missas någonting, då är du körd. Alltså du är fucking körd. Alltså du är inte helt 100% körd. Men du kommer inte få med på professionsseminarium. Första gången på professionsseminarium, där du kommer få någon annans text. Och någon kommer få din. Och så kommer du läsa den och du ska ge så mycket kritik. Och så ska man kritika sönder den. Alltså allt från stavning till grammatik. Till om det är rätt källor, alltså allt, du ska bara klaga, du ska bara kära, du ska vara kaos, och du ska bara få dig att gråta, och du ska försöka inte själv gråta. Sen är det studenten, och nu, vad som händer efter studenten. Och denna underbara, fantastiska, fina färg som är en nude lipstick, heter Eco Park, och jag tycker den är så fin, och den är fin och framhäver, och jag säger nude och fin, och jag är helt röd, och jag vet inte, alltså jag inte jag ser ut, men jag är säkert röd runt mina läppar, och mina läppar bara, just nu bara, vi hatar dig Fredrik, och jag bara, snälla älskar mig, snälla älskar mig, de bara, jag hatar dig, och jag bara, okej, jag hatar mig. Men i alla fall efter studenten, och jag tagit det, så ska jag jobba, jag ska på arbetsledarkurs på Donken, och jobbet blir kul, och när man har gjort det här blir det godkänd och klart, så får man lönaktig, vilket är nice. Och sen så ska jag åka som au pair. Vart? Inte bestämt. När inte bestämt. Den som behövs. Det är att jag behöver körkort. Eftersom att jag tog ett. Jag var typ först i hela klassen. Och nu har folk tagit körkort. Alla möjligt. Jag var en av de första som började köra allt. Men sen så var det för mycket i skolan och så och allt. Och då blev det ett uppehåll. Och det är sånt man får ta. Så att. Så fort jag tagit körkort. Och så fort jag tagit studenter. Så kommer vi bara. Bye bitch. Åker till USA i 1-2 år. Och då. Så, och då har vi på oss BAM, alltså jag var så här till en låg här, det var bara jag som hade glömt bort vilken färgnyans det var, så att jag är den 100 år. Och sen ska jag bara säga det, att jag ser om att Colourpop som, alltså det är inte sponsrade eller någonting som vi var in, don't come at my ass bitches. Det här är inte sponsrat, jag får säga Colourpop hur mycket jag vill, utan säga ad. Nej, så att
Den är inte sponsrad, men det är så att de brukar ha så här samarbete. Så just BAM kommer från Lara Lee. Och jag minns inte mycket, men en viss andel av alla sålda procenter kommer gå till utsatta djur och djur som behöver hjälp och nöd. Så det blir nice. Och det kommer vara så nice att falla åka som au pair, eftersom att man får jobba med barn. Jag älskar barn. Bara det är på kanten. Du kommer få betalt. Du får semester. Betal semester. Du kommer ha lediga dagar. Du kan åka och upptäcka USA. Alltså tänk dig 2 år bo där. Alltså, du kommer kunna upptäcka allt från Las Vegas, New York, Miami, Los Angeles, Nevada, Las Vegas. Jag tror jag sa Las Vegas 2 gånger. Vi ser Las Vegas en 3rd gång. Varför alltså 4th gång? Las Vegas! Men sen då? Vad händer när här är slut? Jo, det ska jag säga er. Så den orangea färg, eller orangea vet jag inte, den är från, den heter Mama. Och nu börjar jag inse att mina läppar just nu hatar mig. Och att det börjar komma längre och längre och längre ut, så det blir inte lika nice. Men jag känner sig, vad är det här med underår? Alltså, läpparna får se lite som de gör. Och när jag kommer hem från USA och är klar med mina au pairs, och då kommer jag börja jobba igen. Jag måste göra högskoleprovet. Jag kommer säkert göra det innan också, men alltså jag vet inte, jag har gjort det en gång och det var hemskt, så alltså jag var bakfull och typ nästan somnade på 2 prov. Men vi ska börja plugga igen och då ska jag åka ut till USA. Nej, vi ska förhoppningsvis börja plugga i Stockholm. Det ska bli sjuksköterska eller förskolepedagog. Förskolepedagog för att jag älskar barn. Och sjuksköterska för att jag vill hjälpa andra människor att må bättre och verkligen så här, kunna hjälpa till här i samhället. Ovanför mamma just nu så har jag satt på lite Wham! För att få lite såhär glister, naturlig glans och bara look at this natural fresh lips. You wanna kiss them? You can't because you're not this good. Cause you can't kiss me because I'm too good for you. Little honey boy. Denna färg heter Catching Feels och den här liten, ja, brun, röd, njörs, ish färg. Och alltså jag ber om ursäkt hur jag ser ut. Alltså här sticker ut. Men alltså, där, så, alltså jag är röd mina fingrar så jag kan knappt ta bort det. Och jag tänkte bara, det här är en jättebra idé. Nej. Det här var sista färgen. Tack för att ni kollade. Hoppas att ni har fått en liten feeling catching vad jag kommer bli när jag blir stor. Och vad som händer just nu. Och glöm inte bort, gå i skolan, skolka inte. Ni kommer ångra er i slutändan. Ha bra närvaro. Ha bra betyg. Eller så bra ni orkar med psyket. Hälsan kommer före. Så hörs och syns senare. Nu måste jag tvätta av mig för det här är hemskt. Puss och kram.